När du sparar försöker du köpa vänner. Men vänner kan inte köpas för pengar. Istället står du till på en samling modelltåg och går med i en tågklubb där du träffar en trevlig dam. Tillsammans är tåget ett redskap för kärlek och romantik. Vilket höjer förlovningstalen i hela riket. Ja, det var ett exempel på vad som kan hända när de handlar på Willys. Om du skaffar bredband från Bredbandsbolaget är det halva priset fram till påsk. Dessutom ingår nya filmtjänsten Vodler. Generationer har kunnat lita på Yes diskkraft. Nu går Yes tillbaka i tiden och återinför den historiska flaskan i begränsad upplaga. Köp Yes historiska flaska du också. Musikoten? Jo. Tack. Lasse Åberg får känna sig utmanad. Det var inte tråkigt en sekund. En sprudlande sommarcocktail. Succéfilmen Sommaren med Göran. Nu på DVD och Blu-ray. Köp den på Åhléns. Ja, men kom då. Halva priset på alla klockor som... Kom då. Sitter sin kronograf i titan. Nu 1999 kronor. Och veckar ut från 64,50. Just nu hos Europen. Idag gäller dealen en sån här. En inspelningsbar digitalbox. Beställer du digital-tv-lag 21 år så får du den för 995. Ordinarie pris 2995. Skulle du springa iväg med han? Tappat orken och lusten. Då ska du prova Arctic Root. Lång erfarenhet visar att Arctic Root stärker kroppen både mentalt och fysiskt just när du är trött och stressad. Du känner dig piggare och orkar mer. Därför har Arctic Root utsetts till Sveriges bästa naturmedel 4 år i rad och är som enda rosenrot accepterad av Läkemedelsverket. Just nu till kampanjpris på ditt apotek och i din hälsobutik. Nej. Störande lågt pris på Lundbergs skjutdörrar. Exklusivt på Bauhaus. Tänk att Eka-kontot har funnits i 20 år.